Ja, på den andra platsen där. Då är det bara att se här. Vi kan köra en gång till här. Så vi ser vem det är som vinner nu. Jag vann två gånger på den första platsen på den där Sausosake som var på den förra delen. Kolla på den så vet du, så att du inte glömmer bort det, så att du vet att det är riktigt. Jag är i den blåa så att du kommer ihåg här. För nu måste jag vinna här. Jag kommer nog inte att vinna, jag har inga pengar alls. Jag har bara noll poäng fortfarande. Fin och jag har noll poäng. Jag kommer på den fjärde platsen. Nej, tänkte Fredrik för. Men titta. Titta! Sekund, Karin har spelat oss slut. Titta här. Jag pausade här. Bara en enda sekund kvar precis när jag pausade. Och titta här. Sån poäng. Så poäng. Så poäng. Så poäng. Jag är på den fjärde platsen. Den här gången förlorade jag. Nu får vi se på resultatet. Det var bara precis en sekund när jag pausade där. Så. Precis. Jag var på den fjärde platsen med poängen och inte så mycket poäng. Ska vi se igen. Kolla på min spel. Vi kan läsa vad det är för något med det som är spelat. Som Sasuke som var på den förra delen. Jag kan visa. Här står det. Vänta. Och så Susumu. Den kuckan mot söndag ser ut. Ska vi se. Där ja. Med den bilden där. Så. Skojar.